Tjena, det var Mange på Sjukat. Idag ska vi prata om en reviserande gängapparat, ISN12. Det är vår mellanvariant, så det finns en liten och en stor också. Och jag ska visa hur den här maskinen fungerar och vad som ingår i det här. Och vad man behöver för att köra då. Men vi har ju en insektsnyckel, sen ingår det ju två gummihylsor. Och en av dem har vi använt här nu för att sätta upp gängtappen. Sen lite verktyg till att dra åt gängtappen med. Sen har vi MK2 med B18 och MK3 med B18. Och har man mindre eller större då kan man ju köpa till det i så fall om man vill ändra på något vis. Där. Så det är en grej. Så ska jag visa lite mer här ett ögonblick. Då har vi har använt sjukskyddet idag för att man måste ha ett stopp med pinnen här. Jag kommer att komma till det lite senare, ni kommer att se det. Sen har vi där, det är moment här, 1, 2, 3, 4. Men man kan börja med ett lägre moment så kan man öka trycket om man inte går igenom då. Så det är rätt så smidigt att ha det på det viset. Och sen har vi valt ett plattjärn idag och jag har förborrat här med 6,8 och en M8-tapp här. Så jag visar lite hur det fungerar. Som sagt var, vi har ju skulden olyckan vara framme så finns det reservdelar för slitdelarna som vi har till den här maskinen. Gummihylsor har vi som sagt att köpa lösa och även ett litet stopp där som man justerar gängtappen med det. Men vi kör igång så ska vi se hur det funkar. Då kör vi på. Då är den ju som ett stopp i motor hela tiden. Då kör vi ner. Då tar lite gängspray. Sådär. Då kör vi ner. Då vänder jag där och reviserar den tillbaka. Så. Rätt smidigt faktiskt. Men kan köra ett lite närmare här. Nu ska jag se hur det går till. Jag ska bara gå in och hitta centrum där ungefär. Så där. Samma sak där. Så kör vi fram lite gängspray. Trycker på. Så. Startar maskinen. Då går vi ner. Sådär. En väldigt förnulig maskin faktiskt. Vi säljer väldigt mycket av denna mellanmodellen. Den är väldigt populär. Och den täcker ju M5 till M12 då. Och de bägge hylsorna, de har ju liksom, de täcker de storlekarna på skafterna. Så det var det hela idag. Det var allt för idag. Ha det gött. Tack och hej.